Det som blir viktigt är att hitta något ljud som kan fungera som bastrumma, något ljud som kan fungera som virveltrumma och något ljud som kan vara ackord. Och ackord är alltid det svåraste. Vi delar upp oss och så försöker vi hitta de bästa ljuden. Och var noggranna nu. Lämna ingenting åt slumpen. Vi kommer att behöva en människokropp. Den får inte vara för smal. Den får heller inte vara för tjock. Men det är viktigt att den har rätt resonans. Ja, nej, men det förstår ju var och en att det här är ingen rolig situation för mig. Jag menar, det är ju inte det som jag ska behöva vistas i. Men som tur är så har jag mina fans. De avgudar mig, det kan ni se här på alla blommor och presenter. När beskedet väl kom från läkarna så var valet enkelt. Mina hemorrojder hade vuxit bortom kontroll och måste genomgå en operation. Då tycker jag, hörni, att vi avslutar med lite bilder. Vi behöver en bulldozer och den måste vara dieseldriven. Minst 400 hästar. Imorgon är det dags. Mötesplats här. Plan 5. Håll alltid ett öga på mig och avbryt bara på min signal, okej? Okay? Ja.